Tjena mina vänner och välkomna tillbaka till kanalen Mustaschek, det är jag som är Danne. Vi fortsätter spela Skyward Sword, Legend of Zelda och vi är här inne i Lanru Desert nu. Vi har kommit till ett nytt område och nu finns det... Vad ska man göra här? Man ska bara skjuta på den där grejen tror jag. Jag har alltid en fel meny för, vad går hit för? Dit ska vi gå. Vi hittade massa coola grejer förra episoden. Vi bland annat uppgraderade våran Beetle. Okej. Så nu kan den plocka upp bomber och saker, så det är ju epic peppic. Men, och där har vi en ancient flower. Den ska vi ha. Åh, tjena. Vill du slåss? Vill du slåss? Vill du slåss, så är jag. Ja, han ville slåss. Men jag tror den här medaljen jag har, den verkligen gör så det droppas mer grejer. För det känns som jag får mer items som jag gjort förut. Det kan bara vara för att jag vill att det ska vara så, men... Au. Aj. Du, kan du gå upp? Jag vill inte du ska lämna av när jag dödar dig. Vad säger du där? Men snälla, jag slog ju. Så. Droppa någonting? Nej. Droppa ingenting. Det är då förbaskat. Aldrig droppar någonting kul. Ooh. Den där uppe kommer skjuta på också, tror jag. Hej, vill du slåss? Hallå? Han har butterfly, inte butterflies, den andra. Han har såna. Ja, precis. Oh, hello. Vad där inne? Ah, jag förstår. It's beetle time. Rakt upp och rakt ner förmodligen. Om inte rakt ner, upp där nerifrån kanske, jag vet inte. Upsi. Ah, släppa bomb kanske är bättre. Finns det någon bomber någonstans? Ja, det gör det. Det är klart man ska göra det. Flyga rakt med den här, det var vågat, må jag säga. Det var absolut en plan. Det var inte en bra plan, men det var en plan. En man med en plan. Och stopp! Yeah! Nu snackar vi. Växer tät ut också. Det här var coolt. Det gjorde det! Nice, det gillade jag. Det var råcoolt. Vill jag ner här? Är det grejen? Ja. Get in. Okej. Okay. Mm. Okej, jag förstår. Wee! Ja. Fel på fem. Den. Nej, get in. Yeah! Jag kan säkert skjuta det utifrån också, men det där var bättre, tror jag. Oh, vi tog oss över. Very nice. Very cool. Jag tyckte jag såg... Jajamän. Ancient flower. Very cool. Är det någon grej man kan förstöra med bomber omkring också? Det här har varit coolt. Nej, jag tror inte det. Jag flyger med en bomb här. För där borta säger jag en grej man kan komma åt sen. Där bort från, tror jag. Så vi får kika på det. Oh, är det Goro? Tjena. Oh, tror jag inte kommer åt din svaghet? Jag kommer åt din svaghet. Du också. Du. Oh my god. Pond. Du, jag ska bara kolla en grej. Det här ska vi ta fylla på också lite grann, tänkte jag. Så. Och sen så lägger vi en bomb här också, bara för att... Sån är jag. Tjena! Boink! Droppa ingenting? Nej, okej. That's fine. Jag ska bara kolla en grej. Nej, jag var snabb på att kolla en grej. Tjena! Gorku var det till och med. Hej kompis, kul att se dig. Du dyker upp överallt. Oh, men det gör jag också å andra sidan, så vem är jag att säga någonting. Men du, jag såg någonting coolt i alla fall. Typ århundradets coolaste grej. Oh, det här stället här, det kallas för Temple of Time. Jag kan inte tro mina ögon när jag såg det. Människor som lever legendarisk från, vänta. Jag såg en människa som jag tror är från Isle of Goddess faktiskt. Den kläder precis som i de forna manuskripterna. Jajamän, typ som du grabben.
Det var så gick in en annan person också i templet. Det var asgod. Jag ville gå efter dem, men sen så förstördes det av väggen här. Det var askonstigt. Man kommer inte förbi här. Jag önskar att det fanns en annan sätt att komma förbi här faktiskt. Okej. Okay. Jag med. Jag misstänker att det faktiskt gör det. Det finns någon annan sätt, ska du säga. Jag löser det. Du behöver inte vara orolig. Du behöver inte vara orolig. Där ser jag en kub där inne också. Den ska vi ta. Undrar om vi bluppar på här. Om det är någon av dem här. Det är någonting. Vi får kolla. Där var det en femma. Den är femma. Det är bra. En femma är bra. En femma är nice. De här andra. Varför är det? Sprängdes den tog en rupee. Bra på den. Ah, hur ska man då hinna ta den? Det är ju rå. Måste man verkligen vilja ha den femma. Hello, hello. För de där uppe, om jag vill ha dem. Alltså vet du hur svårt det är att komma åt dem? Alltså de där krukorna där. Men jag har placerat dem där uppe, det är ju jättedåligt ställe att ha några krukor. Jag kunde bara skjuta på den där också i beskedet när jag tänker på det, men ja. Yeah! Åh nej kompis, jag löser det. Vet du vad? Min bomb löser det. Ska jag bara kolla en grej. Åh, oh, hjälp! Ja, vi löser det. Det är inga problem. Aj! Yeah! Aj! Låt den! Han kommer dö i all evighet istället. Tjena, du, det är lugnt. Åh, det var läskigt. Tack för hjälpen, kompis. Här Temple of Time. Sacred Gate of Time gjordes också. Jag går på patrull. Ha, lend your mind till Temple Connected Underground. Just det, du kan gå under jorden och gå in dit faktiskt. Den här kartan ser konstig ut. Jag kan fixa det för dig. Ja, okej. Ah, okej, han uppdaterade sig att se hur den ser ut förr i tiden. Ja, det är jättebra. Gå dit, vet du. Okej. Mäster Danne, din karta... Okej. Din karta är bra. Tack så mycket. Nu vill jag ju... Först den här kommer vi ta för här, tror jag. Och sen så vill vi bara skjuta in i den där grejen. Och så ska vi komma åt... Jag tror man ska vara snabb på den här kuben. Så vi får se om man klarar av den. Bla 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 bla. Ah, träd växer fram. Yeah! Är någonting här nere? Jag vill som att det ska vara här nere. Det känns som ett coolt ställe det ska vara grejer på. Kolla nu. Oh, jag höll på att missa den precis. Oh, snap! Jag tror man bara kunde åka tillbaka, men ändå. Uff. Yeah! Snyggt. Very epic. Ja, man kan bara åka tillbaka. Det var inget problem. Men ändå, det var ändå värt att ta den första gången, tror jag. Vill man att det ska ändras någonting här? Nej. Tjena! What's up? Hörru du! Jag kanske tryckte uppåt istället för att trycka... Glöm att jag sa någonting. Jag är så dålig jag är ibland, jag gillar det. Kan vi ändra det här till gräs? Yeah. Om jag vill ha den där dragonflies, va? Den där slender. Det hade varit nice. Wow. Åh, tjena! Nog om det. Nej, men... Jag vill bara vi ska vara lootkompisar. Nej. Ja, de här försvinner i tid och rum i alla fall. Det är tur det. Du försvann inte i tid och rum. Du kan komma tillbaka. Okej. Okay. Whatever. Jag vill ändå inte ha en till. Jag fick en. Det får räcka. Det får räcka för stunden. It's all good. Very cool. Very cool. Very nice. Okej. Oh. Jag ser en grej där i den där amber grejen ska jag ta.
Det blir alltid så här, jag vill ha alla grejer, men det är svårt ibland att hänga med vart allting är. Så. Men det där ser bra. Det ser ut som det växer gräs där också. Just det, det var något med kartan, att man kan gå där. Det är inte det är inte sinksand där liksom. Eller hur var det? Va? Va? Mästare, jag har information att rapportera. Det är din position är som forna tider. Just det, så när det är svart här, då är det en gång. Okej. Nu kan du göra fler beacons. Yeah, all right, snyggt. Där kan man gå uppåt också. Okej. All right, snyggt. Yeah. Och 5 spänn! Oh my god! Fick upp här. Varför känns det som att... Kan det vara... Det är ingenting här. Jag känner mig lurad. Why? Ja, men det är lugnt. Okej. Okay. Det är det meningen jag ska gå... Nu ska jag kolla på kartan. Oh lord. Hey, här kan man gå... Upp kan jag gå. Kommer upp här? Jag kom upp där. Nej, inte så. Det här känns det som... Just det, var hit jag ville. Vad var det för någonting med den här? Ja, vi löser det. Jag lägger en liten bomb där. Och sen går vi och sparar. Ja. Åh, la en bomb där. Det var en kub där. Det blir bra. Så, save. Jag måste alltid spara. När man ser en save-grej, då sparar man. It's good for you. Okej. Okay. Vi får göra så här. Vi tar den här. Tar den där. Och så slår vi på den där. Oh. Tjena. Au. Au. De är... Ja, yeah, just... Oh. Droppa inget som jag ville ha. Nej, okej. Okay. Kan okay, vad jag... Oh, god! Oh, okej. Jag råkade visst hoppa. Det var inte meningen att hoppa där, men det... Oh, god, please. Det var lite läskigt. Okej, men du, kan jag snacka med dig? Jag vill bara prata med dig lite grann. Du är inte min memory. Jag har inte sparat vem du är liksom. Vad heter du? Powergeneratorn här. Du måste ha alla 3 dials. Måste det korrekt? Ja, okej. Det finns olika generatorer här. Du kan dowsa efter dem. Ja, just det. Det var en grej. Man ska hitta strömmen på andra. Okej. Dows... Det är någonting ditt i alla fall. Okej. Okay. Här kan man gå, så det är lugnt. Okej. Okay. Hur ser det ut på kartan? Gud, vad förvirrad jag är av den här kartan. Jag vet inte varför. Oink. Oh, men den där kan vi ju fara slå ner då, va? Vi gör bara så här. Och så fram. Kan vara coolt när den är hemligt där nere. Kan vara coolt. Oh. Yeah! Nice! Okej. Okay. Då kan vi slå på en bomb där. Ja, men där var ju... Om jag har sett en Zelda-sprängvägg någonsin så är det den här. Det är verkligen en Zelda-sprängvägg. Tumbleweed! Tumbleweed! Jag fick den! Åh, snyggt. Jag fick panik när jag såg den. Ingenting? Nej, okej. Okay. Okej. Nej, bomber. Tumbleweed! Den hinner inte kapten. Den kommer in i vägg där. Bara. Ja, okej. Okay. Kom den därifrån? Weird. Ja.
inte så glad. Inte så många som blir så glada av tumbleweed som jag blir, tror jag. Tumbleweed! Det var inget till här. Det är lugnt. It's fine. Det här var en generator, det måste det vara. Sandhögar. Ja, just det. Var det här stället man hade sandgrejen? Sandgrejen. Hur... Okej. Okay. Och det är sink sand här också. Okej. Okay. Oh god. Oh god. Oh god. Okej. Okay. Kommer du gå till mig? Du är döda mig eller? Och där. Okej. Okay. All right. Det måste vara någon här det ska vara i. Ah, i den. Okej. Okay. Very cool. Soinks! Det blir lite electricity ball. Ja då! Har vi någonting? Grävhård! Grävhård, Thunderboy! Det var ingenting i den. Känns bra. Okej. Okej, vi kan inte hoppa här från den. Det börjar inte bli elektrisk, va? Okej, det blev elektrisk. Herregud. Men snälla. Jag ser ju ingenting, snälla. Så, bra, tack. Aj. Du, om du inte ska droppa en sån här dödskallegrej, då får det vara. Droppa dödskallegrej. Du lever! Okej, okay, nu då. Okej. Okay. Jag tar den här. 20 spänn? 5 spänn? It's too little. Du, vad sa jag om att vara elektrisk? Inte, det ska inte vara elektrisk. Så behövde jag bara 2 antar jag för övrigt. Jag har ingen aning. Eller ska de ner där borta? Hur var det man? Okej. Okej. Ja, bara whatever. Eller vadå? Skulle man... Hur var det man gjorde? Au! Så. What? Okej. Okay. Behövdes bara en. Förbaskat. Jag tror jag behövde bara 2. En var ju på den här sidan. Varför tog jag hit den andra för då? Whatever. Whatever, man. Så får jag kolla på hur man använder saken här, va? Du ser läskig ut, måste jag säga. Men okej, okay, du använder svärdet. Säger du det? Put away. Eller vadå? Okej. Okay. Turn? Andra hållet, okej. Okay. All right. Snyggt. I did it. Yeah. Wow. Very pog. Wow. Bling. Snyggt. All right. Då så. Vart man ska göra det där? Han bara, du ser konstigt ut. Varför gör du det här? Jag bara, kul grej. Kommer han där, jag kommer in i hans verklighet och han bara, vänta ett tag. Varför? 5 spänn till kanske? 20 spänn! Wow. Så värt det. Har vi något annat coolt här? Nej, då sticker vi. Det är lugnt. All right, coolt. Vi tog en direkt, det gick fort. Då har vi fler. Och då har vi en ditåt. Och en... Ja, den reagerar på den förmodligen då. Om man går rakt...
Jag skulle ju tro att det är förmodligen typ en här och en här. Men vi går mot den. Varför inte? Det känns som att den var närmare ändå. Det här är en goddess cube. Okej. Om jag vill ut i goddess cuben. Det är bara ut här då. Ah, det är en hookshot grej där uppe. Som jag inte når. För jag inte har en hookshot. Ja. Så kan jag gå här? Det kan jag. Men vill jag det? Okej, det var all of you. Luring! Luring! Oh god! Oh nej! Ah! Jag känner mig lurad. Jaha, okej. Okay. Jag går upp här då. Gå upp här. Och då står vi ditåt. Så då kan vi gå där. Vi kan gå där. Och sen kan man gå så långt i alla fall. Ja, den här kan vi ta bort. Ditåt. Är det någonting här uppe man vill ha? För att det är som... Nej. Inget. Femma! Där borta. Fast det är många grejer man kan komma åt om man har någon sorts hookshot i alla fall. Kan vi... Hur tänkte jag här? Ska man bara gå rakt mot den där? Okej. Okay. Gick bra. I got to land. Very cool. Okej, okay, det trodde jag inte det såg ut som på kartan, men... Här, ser ni vad jag ser? Det är insekter. Got to have them. Hello, hej hej. Du, jag ska bara... Du och jag, vi är ändå bros. Nej, kom in, kom in. Kom in. Jag skojar bara. Ah. Ah. Little insect, please. Okej, okay, så... Den är där inne. Åh, oh, vi är på andra sidan den här. Okej, okay, just det. Vad här är det... Vänta, kan jag... man går upp där, fast det är ingenting där borta. Man kan komma till den grejen kanske, men... Det är lugnt. Okej, okay, vi går ner här. Tjena! Du vill inte slåss med mig, jag är rädd. Oh god! Oh god! Var det värt det? Yes! Au! Okej, okay, det var inte alls värt det. Stopp, nu får det vara nog. Nu får det vara nog, hör du. Au! Vad är det jag hör? Oh, hello. Vilka tre stycken där? Ah. Hej. Ah. Oh. Ah, kolla här. Gratis. Kan jag klättra upp någonting här? Nej, tror jag inte. Jag ska ändå bort insekten där däremot. Det är en förlust. Men så kan det gå. Jag tror att man bara kan... Yes! Det var som gratis bara det där. Måste vara beredd med den där. Den här kan man bara hugga ner, tror jag. Poggers. Det är bra. Snyggt. Så har vi lite genis. Är det bara att gå rakt in här? Ska vi passa på att spara kanske? Vi sparar det här. Jajamän, det är bara att spara. Vi kör. Vi springer. Vi tar den här också. Det blir bra. Epic. Very epic. Ah. Nu känner jag direkt att det här är varför jag känner igen kalla grejen. För det är typ... Oh. Ja, nej. Jag ska bara göra så här. Dropp! Kommer du döda mig nu, eller är du chill? Oh god, han var inte chill. Så, det är bra. Han var inte spelat chill den där. Okej. Okay, där var den. All right, snyggt. Undrar om han ska gå... Kasta den där först och främst kanske. Se om det är någonting där bara. Jag vet om det är någonting göttigt, men... Nej, då springer vi. Och sen så gör vi så här. Broink! Där uppe en liten kasta! En liten kasta!
komma till den då? Det är där uppe, okej. Okay. Ja, men då så. Tjena. Ska bara ta den här, den är min. Folk kanske inte vet det, men den är min. 5 spänn! Värt det. Oh. Oh. Alright. Däröver kommer man inte så lätt. Ah! Big brain moment. Man kan ju flyga med dem där, va? Nej, jag kanske måste vara andra sidan förstås. Det blir lättare då. Du, kan vi inte? Kan vi lösa... Åh, en... Åh! Precis det jag ville ha. Mm. Du, vet du vad? Den här är för dig. Jajamän. All right. Men å andra sidan, hur kommer den in? Det måste ju vara en tyngd där borta också, va? Så jag måste ju vara där på också. Oh, hjärtan tack. Nej, okej. Okay. Jag skulle ju bara kunna skjuta på dutten och förändra det som går tillbaka. Och det här blir ju jättebra. Absolut. Men hur kommer jag över då? Då måste jag ändå ha en sån för att komma över. Ja, precis. Ja, okej. Okay. Så har de gjort det också. Bomber. Oh, ett första gången jag hittade 10 bomber. Gött. Kommer upp här? Det gjorde du inte. Då gör vi så här. Okej. Okay. Oh god. Sprängs, snälla. Det går inte. Det vill inte. Snälla. Oh, yes. Bra. Okay, spring på. Så, bra. Då kan vi ju vara på den här sidan och skjuta för andra sidan. Så tänker jag. Bra plan. Yes. Ett hjärta. Inte bra. Very bad. Då, men där måste jag få hit en sån då också förstås, men... Mm. Inga hjärtan, okej. Okay. Jag bara kastar bomber på alla, sån jag. Pang, boom. Okej, okay, bra. Bom. Piece of heart. Eld in ore. Okej, okay, sure. Ska jag inte klaga. Elnor är bra. Men Piece of Heart hade varit trevligt just nu. Ah. En till. Så ja. Bra. Okej. Okay. Snyggt. Då gör vi så här. Nej. Vi gör så där. Så. Snyggt. Och sen så far vi runt lite grabba. Ni skjuter, vi gör inte illa mig när jag flyger. Det hade inte varit schysst. Ja. Bonk. Yeah. Snyggt. De klättrar inte upp någonstans, tror jag. Jag tror att de är lite chill. Jag skulle verkligen vilja ha lite liv just nu, alltså. Du, kan jag skjuta på dig? Yeah, okej. Okay. Det var inte alls det jag ville. Det ska hända, men all right. Vi gör så här. Jag blir lite rara den. Jag bara putt den. Vi puttar båda, va? Snyggt. Very nice. I did it for science. Stuff! Bam.
Monsterhorn. Oh, hade jag inga monsterhorns? All right. Okej, snyggt. Det här, ska jag läsa på den. Ah, ja, sorry. Fem spänn. Turn. Och försvinn. Så ja. Direkt jag bara, det är inte rätt, det blir bara fel. Yeah, jag gör det med ordning. Fantastiskt, vilken grej. Yeah, cool, very nice, very epic. Se om jag kan komma ut nu utan att dö, det var trevligt. Okej. Oh god. I don't care. Låt mig vara i fred. Ah! Jag tycker inte om dem där. De är jobbiga. Man kan vänta med att döda. Alltså man väntar tills hittar så här golden light och slå på dem. Men jag pallar inte. Pallar inte. Det är för bra. Yeah. Very cool. All right. Då har vi gjort två stycken sådana i alla fall. Snyggt. Men då gör vi så här. Vi avslutar den här personen här. I nästa avsnitt, då gör vi klart de där grejerna, tror jag. Och så kommer vi vidare, kanske in i Temple of Time. Skulle vara coolt. Men, så det är epic, very peppic. Men jag får inte på sån här i alla fall, som sagt. Jättekul att du tittade. Jag ska uppskatta det jättemycket ifall ni lämnar en like, en kommentar och prenumerera om jag inte gjort det tidigare. Så ses vi i en annan video. Följ mig också gärna på Instagram, på Legendadanne på Instagram. Eller på twitch.tv/Legendadanne, där jag livestreamar varje helg. Very cool. Kom igen, det ska vara kul. Ha det bra, hej då, hej!